Yeah, we ready. We're ready. Personen du söker kan inte tillfället nås, men du kan skicka sms till telefon. Ingen svar, ingen kontakt, ingen batteri, helt fucked up, yay. Jag vet att du är riktigt lack, vi måste ta ett riktigt snack. Kan inte göra slut så här, vi måste reda ut det här. Kan du svara mig, låt mig förklara mig. Jag vet jag har betett mig som ett djur, men snälla kan du sätta på din lur. Kan du svara? Jag vill prata i telefon med dig. Låt mig förklara. Jag vill bara säga förlåt till dig. Kontakt, kontakt. Jag vill bara skapa kontakt. Kontakt, kontakt. Jag vill bara ha sån riktig kontakt. Baby boy, sluta tracka min lur. Jag säger du har fuckat med helt fel brud. Jag såg en bild på Instagram och hon verkar vara en ung madam. Jag är inte ens lite lack, var så trött på ditt lögnarsnack. Vilken klyscha, kom igen, att du inte vuxit från den än. Kan inte lägga tid eller energi. Men fan hon var rätt het, vi kunde ju haft kul alla tre. Vill inte svara, öppnar inte min telefon för dig. Låt mig vara, jag vill inte ha något förlåt från dig. Kontakt, kontakt, ey. Du kan radera bort min kontakt. Kontakt, kontakt. Du kommer inte få någon kontakt. Hallå, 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 hallå. Kan du svara på din telefon? Hallå, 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 hallå. Abonnenten kan inte nå. Ja, abo, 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 abo. De bara ljuger som Pinocchio. Hallå, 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 hallå. När ska du förstå, hej då? Radera bort min hej, kontakt, kontakt. Jag vill bara ha sån riktig kontakt. Min i din kontakt. Hej, jag kommer klippa av din hej, kontakt. Hej, då får man styra Tinder kontakt. Yeah baby.